Hej! Nu ska jag gå igenom några grundbegrepp med dig inom geometrin. De här grundbegreppen finns i boken på sidan 86 och 87 och jag kommer att ställa lite frågor här medan jag går igenom. Det här första, vad är det för någonting? Jo, det är en punkt. Punkter betecknas alltid med stor bokstav. Punkterna har ett läge. Men de har ingen utsträckning. Vad är det här? Det här är en kurva. En kurva kan vara antingen öppen eller sluten. Och en kurva är egentligen det som bildas om man låter en punkt förflytta sig. Det vill säga det som det ritar om den här punkten förflyttar sig. En kurva kan också skära sig själv. Ofta så namnger man kurvor med små bokstäver. Vad är det här? Det här är en linje. En linje betecknas med små bokstäver. Och för att veta var den finns så måste den gå genom två stycken givna punkter. Åtminstone två givna punkter. En linje har varken en början eller ett slut. Den är alltså oändligt lång. Vad är det här? Det här är en stråle. En stråle kan antingen betecknas med dens startpunkt och en annan punkt på linjen. Då betecknas den med två stora bokstäver eller med en liten bokstav. En stråle är en del av en linje. Den har en startpunkt men den har ingen slutpunkt. Det vill säga den är också oändligt lång. Vad är det här? Jo, det här är en sträcka. En sträcka kan antingen betecknas med en liten bokstav eller så betecknar man den med punkten där den startar och punkten där den slutar. Och då är det stora bokstäver, två stora efter varandra. En sträcka har alltså en startpunkt och en slutpunkt och den har en bestämd längd. Och vad är det här? Det här är kanske det första riktigt nya som inte du har haft tidigare. Det här kallas egentligen polygon. Polygon är den figur som består om man låter ett antal sträckor hänga ihop i sina ändpunkter, så då kallas det polygon. Polygonerna kan vara antingen öppna eller slutna och de kan ibland också skära sig själva. Det här var grundbegreppen inom geometrin.